jag ska precis gå ut. Jaha, jag hade bara vägarna förbi. Jag tänkte höra hur du är med radar. Ja, om det här med pacemaker och allt. Jag ska precis gå ut. Jaha. Ja, men vad skönt. Jo, du kanske skulle kunna hjälpa mig istället. Jag ska precis gå ut. Ja, men nu är det så här att... Jag skulle inte be om det här om det vore kris. Jag måste låna pengar. Och jag ska snart upp i rätten. Om jag har betalat min skuld så kanske jag får en mildare dom. Jag ska precis gå ut. Gå ut. Jag ska precis gå ut. Jaha. Jag ska precis gå ut. Jaha. Jag ska precis gå ut. Ja, men nu är det så här att... Jag ska precis gå ut. Gå ut. Jag ska precis gå ut. Gå ut. Ställ till mig. Var ställ till mig. Var ställ till mig.